Jag blir kändis, jag vill bara. Bologna. Släpp. Ja. Det är en hemodlad ghost chili. Jag har kört med ekologiskt, allting. Så här ser den ut. Giftig och jävlig. Uff. 1 miljon. Plus gold. Ska vi kolla. Det ser ut inomhus. Eller inombords måste jag säga. Oj. Nu är kärnan att tänka pilla. Ja, den luktar stark nu alltså. Hallå. Är du beredd då? Vi har fått en som ska pröva, en thailändare. Han vill inte visa vem man är, men vi får se hur starkt han tycker det är. Hemodlad, ekologisk. Jag har gjort allt jag bara kan för att den ska bli så stark som möjligt. Här är den andra citronchili jag odlar. Ska vi servera till den? Vi tar den där lilla biten, varsågod. Och så måste du... Tänka, får vi se. Hur går det?